Det drar ihop sig till kvartsfinal här då. Då är det nya arenan som vi har fått komma till just idag. Jättefin handbollsarena. Ett Holland som igår slog Frankrike med uddamålet 24-23. Och möta våra tjejer då. Sverige som igår slog Rumänien. Holland börjar med bollen. Mycket bra. Jarvin inne. Härligt. Mellan Bellen och Danon som är tillbaka efter gårdagens förkylning mot i halsen. Amanda givetvis, Ebba. Och det är Danon som drar in ett med stenhårt skott. Vi har 1-0 till Sverige. Oj, vi har lite otur. Mycket stor, oj! Skickligt gjort utav Jackie. Cornelia spelar försvar. Jackie upp och springer. Bellen till Sandra. Får inte ner det där skottet riktigt. Det är Anno som också drar på sig en tvåa direkt så här i inledningen på matchen, vilket inte är bra. Och straff. Vi har alltså kvitterat här i arenan. Mycket holländska supportrar och jag råkar stå mitt i klacken här. Annan matchbild med fart och fläng. Malin kommer in. Cornelia är på mitten. Cornelia växlar till Malin. Malin till Bellen. Kort på en holländsk spelare. En holländsk spelare får ett gult kort igen.
Bellen och Cornelia i samtal. Försöker utmana mera. Malen går på skott. Härligt. Studsar precis innan målvakten. Och svårt att ta dem där. Och vi har 2-1 i Sverige efter 5 minuters spel. Otagbart skott som Jossan inte får ut, utan vi har kvitterat till 2 lika då. Sandra kommer åter in. Traditionell kulager och vi har 3-2 till Sverige. Sex minuter spelat. Nära att Cornelia fångar den där. Oj! Stortån var på. Ah, Jossan är inte tillräckligt aggressiv där utan får släppa in det där. Snyggt gjort utav den holländska spelaren. Vi har 4-3 till Sverige. 27 minuter. Bellen stegar förbi holländskorna. Där har vi tur. Stolpe, stolpe ut såg det ut som. Sandra kommer in igen. Sverige växlar upp. Och vi har 5-3 i Sverige. Fin matchinledning. Inräddning av Jossan, det hjälper inte utan det tilldöms för straff i det första läget. Man låter ändå holländskorna få skjuta.
kommer in en gubbe i vägen här. Malin igen till Sandra. Till Bellen som prickskjuter in 6-4. Reducerat till 5-6 där. Holländskarna ha 5-6 då de efter 10,5 minuter. Malin. Bellen igen. Sandra. Bellen. Sandra tar skott i svårt läge. Holländskorna tvingas ta kantskott. Vi spelar ett väldigt fint försvar just nu. Vi får lite andrum. Leder alltså med 6-5 efter 12 minuter och 12 sekunder. Och skott över den här gången. Och då har vi tur. Malin i full hastighet. Cornelia. Bellen. Baka till Cornelia. Nina Dano kommer in. Vacker boll av Bellen. Så rundar ettan i försvaret och går och drar in den där från kanten. Vi har 5-7. 7-5 till Sverige. Bra försvarsarbete. Sverige stannar upp lite grann i försvarsspelet.
rikast. Springa hela vägen hem, sida vid sida. Inte göra några fuligheter, utan bara springa igenom. Brutet av bällen där. Vi har ytterligare ett straffkast då. Tilda Espling Ek gör sig klar. Rinhopp. Och tagit ett par straffar förra matchen, viktiga, och skulle verkligen behöva ta den här också. Det gör hon! Den går utanför. Blir en 2-minutrare. Bällen slits som kull. Straff i Sverige. Dan och går fram den här gången då. Och Dan har missat straffen. Det sitter i huvudet. Vi måste byta straffskytt för nästa gång. Själv tycker jag att vi ska ta in gamla straffskyttar vi har där i laget. Sandra är grym på straffar. Den tar Jossan, härligt! En person mer nu då. Nu gäller det att göra mål här. Cornelia. Dano. Hårt. Sandra. Dano. Cornelia. Växlar till Dano. Sandra. Härligt! Den flygande Sandra slänger sig in i straffområdet och gör 8-6. Underbart att se. Försvarsarbete av både Sandra och Kajsa. Mycket, mycket bra.
Holland är fullt håll, ja. De har passivitetsvarning på sig här också. Och det är stegfel till dem. Målsledning 9-6. Underbart. Bra kämpat, Malin. Till 9-7 då. Holländskarna reducerat. Dano, Cornelia. Den andra fångaren slår fast. Känns som att det borde vara utvisningen, men det blir bara frikast. Amanda håller på att säga, men hon missar det. Aj, Bildums offensiv. Ja, vi har kallt skott och vi tvingas släppa in ett skott. Och vi har ställningen 9-8 då. Och försöker på det här viset. Bellen spelar tufft och får ingen utvisning. Ja, det är krig på linjen, verkligen alltså. På. Härligt. Lugn och stabil, Jossan. Schelin kommer in på mitt sex. Malin kommer in. Även Cardell har kommit in på kanten. Eller till Sandra. Du på kanten till Cardell. Sverige är fortsatt ledning. Får fina avslutslägen faktiskt. Oj. Svensk boll. Bellen. Oh, under hans skott av Cornelia så går in via 10-8. Aj, aj, aj,
Aspling kommer in igen då. Klappar i ribban som vanligt. Och säger den här bollen ska jag ha. Vi är en spelare mindre. Vågat starkt gjort av Kardell och drar den direkt efter att ha missat det förra skottet, så sätter de det här. Mycket bra gjort. 11-9 till Sverige. Försvara Sverige, och vi leder den här utvisningen faktiskt med 11-9, med 1-0 då, då. Och det står 11-9. Passning av Jossan till Bellen som inte drar in den där. Aj, aj, aj. Fin passning av Jossan till Bellen. Malen klappar om den holländska spelaren. Likaså Kardell, snyggt gjort. Jag tror att de har tappat luften igen bort. Sverige är fulltaliga där. Målen tog den där. Bra kämpat i försvaret av Kardell. Bra stoppat. Fram till Bellen. Bellen bara ramlar igen och sätter sitt femte mål och vi har 12-9 till Sverige. Står på 26,5 minut. Holländska publiken har tystat ner sig rejält. Den tar Jossan. Det är Jossans boll. Sandra Bellen. Kardell tar den där också. Jajamän. Vi har 13-9. Och holländskarna tar timeout vid 13-9.
Klockan står på 27.06, så det är 13.09 till Sverige. Holländskarna ser matta upp. Där i slutet då på första halvlek. Sverige sätter försvaret. Och vi får mer fart i vårt handbollsspel. Bra blockat! Bellen tror jag som blockar den där. De bara trampar på och vi får straffkast i de här lägena. Den tar dem! Härligt! Snyggt, Espling Ek! Vilken straff målvakt hon är! Jossan står och kramar henne utanför bild. Malin, Bellen, Sandra. Tillbaka till Bellen. Åh, fint inspel! Det står tyvärr på linjen, Amanda. Bra försvarsarbete. Avsteg, fel och svensk boll. Malin, Bellen. Malin lugnar ner spelet. Bellen springer till sin vänster position. Snackar med Sandra. Timeout där då. Bra läge att ta timeout i. Vi har bollen, det är ungefär 45 sekunder kvar. Vi ska spela slut den tiden och få ett skott som går i mål. Det är tanken. Ingen straff.
kraft som de försöker få till holländskorna. Thank you.
Yeah.
drar ihop sig till andra halvlek. Sverige leder med 13-9. Ett avslappnat Sverige, går och skrattar, ler och har roligt. Det är viktigt när man lirar handboll. På riktigt. Där får de klartecken. Ta Jossan, härligt. Sandra, bällen. Tillbaka till Sandra. Ja, fina lägen. Fina sekvenser. Svensk boll. Då åter igång då. Sandra. Bällen. Oj, vilket skott och drar upp bällen. Vi har 14-9. Vi är på 25-1 till ett lustigt. Sandra kommer in igen. Jackie. Sandra, Malin. Jajamän! Och vi har 15-10. Nära att det vart svensk boll där, såg det ut som. Ett långt anfall. Sverige jobbar på bra i försvaret. Pangade ribban och Jacke har ju jätteläge. Bällen. Snyggt gjort.
fin inledning här utav Sverige på andra halvlek. 15-10, Sandra växlar till bällen. Kajsa som åker på en 2-minutrare och det är straff. Och i mål har vi Espling Ek. Våran grymma straffräddare. Var beredd på returerna nu i Sverige. Oj, hon tar den också. Härligt. Kommer in. Cornelia växlar till. Bellen försöker dra på sig en straff. Får inte den med sig. Cornelia växlar till. Så ta det här nu då. Passivitetsvarningen är uppe. Emilia, Dano. Bra försvarsarbete. Det är bara 40 sekunder kvar utav utvisningen där då. Jossan, härligt. Och vi tar det lugnt. Lugnt. 24 sekunder kvar. Cornelia. Dano. Missa passningen tyvärr. Det tar Cornelia. Jag vet inte vem det är som åker där. Det är en svensk spelare nummer 7 som åker. Varför vet jag inte. Det är alltså Jackie som åker för något. Cornelia, Bella. Sen har vi holländskorna i anfallet här då. Bra! Ta det lugnt. Bra gjort, Kajsa. 50 sekunder kvar av utvisningen. Kvar av utvisningen nu. Och där har vi klarat utvisningen. Bra gjort. Kom igen.
ta för sig och det behöver vi. Vi har 11-16. Bra gjort. Kajsa som gör ställningen till 0-17. Kajsa som drar in ställningen till 18-13 med en hand. Klockren styr med, tycker jag. Bra försvarsarbete. Passivitetsvarning. Slänger sig in. Och den ska torkas på golvet. Vi har 18-13 då efter 12 minuter. Vi har ökat 4-målsledningen från halvtid till 5 mål alltså. Spelar ett mycket fint försvarsarbete mot de här holländskorna. Och här av Jossan. En fotparad. Cornelia är full fart. Bra på skott! Och Belling tar den där och hon lockar den. Snyggt gjort. Fint spelat av Sverige. Mycket vackert. Den här gången kommer Cornelia in från straffet. Hon satte den igår i trångt läge. Det gör hon idag också. Vi har 13-19. Sätter högsta hastighet bort till Bellen så får
Lira fram Malin. Och fram till Amanda. Och den där tar Ebba. Sandra kommer in på banan. Ebba inne. Amanda inne. Kajsa inne. Bellen inne. Torkas igen då. Och de fyra bollarna i halvtid har blivit sex bollar. Och vi har bollen här i anfall också efter 15 minuters spel. Snyggt, vi har sju mål upp. Åh, de slarvar också dessutom. Sandra trippar in igen då. Holländska klacken är helt tyst. Holländskarna kommer ingenstans. Sverige spelar ett glimrande försvarsspel. Underhandsskott. Jossan tar den. Oj! Måste det bli utvisning. Frilägesutvisning kan det bli. Två minuter var i fall. Och gult kort på ledaren. Kajsa lappar i handen med bällen och säger nu jävlar, nu ska den in igen. Sandra inne, Amanda, Malin, Ebba på kanten. Sandra växlar till bällen. Fin passning till Malin. Tillbaka till bällen. Målen igen då. Ah, hon lurar målvakten. Och vi har 21-13. Harris manar på sina spelare så de inte tappar stinget så här. 16 minuter spelat. Straff. De söker straffar hela tiden, holländskorna. Ja, det går också förbi oss. Vi har 14-21. Fortsätter skjuta fantastiskt fint och vi har 22-14.
fot, såg det ut som. Timeout. De spelar fantastiskt försvar, Sverige. Holländskarna orkar inte. Växlar in Kjellin på linjen. Och Sandra fortsätter spela fint anfallsspel. Ett anfallsspel som ger Sverige mycket trygghet. Kajsa. Avblås för steg. Holländskarna glömmer bollen. Försvarsspel, mycket bra. Ja, jag förstår mig inte på reglerna lite. De springer med full hastighet rakt in i en svensk spelare och det blir alltså straff till Holland. Jag förstår mig inte på det. Ställningen är då 22-15. Sju mål upp. Sverige gör sig ingen brådska. Försöker dra på sig en straff här. Passivitetsvarning. Fortsatt svensk boll då. Bellen skjuter in den där. Mycket vackert. Ja, 23-15. Hållet!
kvar. Man-man-spel. Time-out, Sverige. Det var nog rätt läge att ta time-out där. På en punkt. Cornelia. Gör mål. Och vi har 24-16. Den tar Jossan. Härligt. Sverige lugnar ner spelet. Trippar in på linjen. Bällen fram till Jacke som är helt öppet mål och vi har ledning 25-16. Bra försvarsarbete. Leder till att Jacke kommer helt fri med öppet mål. Och Holland går för allt och blockar ut målvakten och spelar 7-6. Också, snyggt. Väl full hastighet. Vi tappar den och... Läskarna går ifrån och gör reduceringen till 17-25. Det punkten ligger kvar på bällen. Och Cornelia går förbi en mål. Härligt, 26-17. Nio måls överläge har vi. Och den tar Jossan, snyggt!
Sverige bara trippa fram. Bellen åker på en punkt igen. Ebba trippar förbi. Och Ebba får göra 27-17, 10 måls övervikt. Ja, deras punktning går inte hem överhuvudtaget. Bellen fortsatt punktad och förstår inte varför de fortsätter med det här, för vi har gjort mål varenda anfall sedan dess. Ebba i man-man och där kommer... Vi tar timeout med 4 minuter kvar och vi har en 10-målsledning. Vi är vidare till semifinal i VM. Vi är alltså bland de 4 bästa i världen. Fantastisk prestation. Jossan har gjort en fantastisk match. Vi ska fortsätta punkta. Bellen står mest och diskuterar med Jossan. Jag ser en ganska rolig bild ut. Det ser ut som att de står och pratar alla tre medan matchen pågår. Malin lägger den i stolpen. Svenska publiken är... Cornelia springer förbi. Storton på målvakten. Sverige fortsätter trumma på här då i det här man-man-spelet. Malin till Ndaki. Den här tabellen. Klockan fortsätter med sin punkt här. Det ser lustigt ut. Jackie. Ebba. Ebba till Malin. Malin. Jackie. Bellen sliter hårt i försvaret. Ja, hon får ju spara krafter nu när hon får stå still i anfallen. Stopp långt över. Först högsta hastighet. Vi åker på styrmer. Så
holländskarna hänger med sina huvuden och är givetvis irriterade på det här. Under minuten kvar, Holland försöker få till någonting. Fortsätter med punkt på bällen. –20 sekunder kvar. Sverige är alltså i semifinal. Men de får möta antingen Ryssland eller Danmark. 10 sekunder kvar. Och den greppar Jossan. Ska han göra mål? Nej! Sverige är vidare. Vi ser om Jossan får matchens lirare här idag. Jag tycker de har gjort en jättefin match. Avslutning. 10 bollar upp. 27-17. Sverige vidare.